Men jag, vad fan, går du fråga mig idag så frågar du mig imorgon. Du får inte samma svar. Nej, beror ju på, idag är det jävla skit att vara mål. Jag har inga cig, en cig kvar. Kan fan inte ens tända cig. Jag kan inte ringa Berra, har inte telefon. Du kan inte leta rätt på. Och jag har ingen sprit kvar. Och sen kommer Nissa, han vill väl ha, fan, ha sprit när han har hjälpt mig med polisen, va? Ja. Då är det ju skit att vara mod och kvinna och grejer.